Eld och Vatten är ett företag som jobbar aktivt med passivt brandskydd. Vi jobbar i hela Sverige och vi har brandskyddsfärg för trä, stål, flamskyddande medel, tätningsmedel. Vi jobbar även med att förhindra brandspridning i dolda byggnadsdelar. Firebreeder luftspaltsventil är en produkt som förhindrar brandspridning i dolda byggnadsdelar. Den kan sitta i väggen, den kan sitta i takfoten. Den har tre dimensioner, 23, 28, 36 mm, EI30, EI60 och EI90. Och den är även insektsskyddande. Den är gjord i rostfritt, prisbelönad och patenterad. Contego brandskyddsfärg för stål, aluminium har fördelar som är bland annat väldigt snygg hinna. Det blir ett bra topplager, den har hög klassning och den är också lätt att arbeta med. En virograf brandskyddsfärg för trä kan vara antingen isolerande eller flamskyddande beroende på vilken typ man har. Den finns i vit och den finns i transparent och den har många fördelar gentemot annan brandskyddsfärg för trä. Vi har en hel del olika typer av brandtätningsprodukter. Bland annat en grafitfog för att enkelt och snabbt kunna täta runt PVC-rör och diverse genomföringar i brandcellsgränser. Enkelt sätt att göra det på. Och vi har också då andra typer av rörstrypare. När man kapar av så tjock som väggen är och sen fogar då. Går också öppna och montera efteråt om man vill det. Skarvtätningslist är också en väldigt bra och enkel produkt för att brandtäta. Det finns en mängd olika storlekar. Levereras på enmetersbitar och kan då vara man klipper av den biten man behöver. Till exempel mellan skarvar i väggar, gipsväggar, betong, stål. Väldigt mjuk och smidig att arbeta med. Burnblock är en modern och helt igenom ugiftig brandhämmer som vi har utvecklat huvudsakligen till brandbeskyttelse inom för trä. Produktet är bæredygtigt och därmed svarar det till de udfordringer, som fremtidens byggeri vil have.